Har du massa överskottsenergi nu Sara som bara flyttar på benen från ett ställe till ett annat? Ja. Har vi inget annat som är viktigare att göra då? Nej. Nej, bara för att du ska få träna dig. Ja. Fy fan. Ja, ja. Får vi se ett litet leende då? Nej. Jo, du. Se här nu. Jo, se på publiken. Hej, hej. Säg hej till publiken. Tråkfia. Hej då.